snitt på rundt 3,50. Jajamann, och han har ju nu 7 sekunder på sig. Det blir ganska så tajt det här. Ja, en svär bil. Ja, 50 där. Väl lika då. Det blir jo aldri feil på en skogstur å høre en V8-er. Nei, det helt sant altså. Han åker bra også. Nu har vi en kille på banan som heter Karl-Olof Haver, og Lars-Olof Larsson er nere ifrån Flygstaden som motkonstjører oss i Sverige da. Den här killen han var väldigt duktig og åker med en sverige på 70-70-talen. Han har også i-krossdom i Sverige. Det har alltid bilkross når jeg med Volvo da, eller? Volvo? Ja. Big.